Vänta där. Nej, det där är långt. Ja. Fan, mitt vapen är på högersidan. Illa trä. Jag vill ha det på vänster. Come on, boys! You can do it! Ha! Yeah, you can do it! Let's do it! Yeah! Do it! Yeah, guys! Go, go, go! Oh, nice. Diga. Bakom dem. Ja, det var dem. Nej, det var dem. We can do it! Do it! Just do it! Just do it! Kill two. Kill another. Nej, nu kommer jag dö. Yeah, jag gått till MVP. MVP Killeborg! Woo! Let's go, victory awaits. Hi, jag försökte aldrig ha fri luft. Oh, fuck, I'm down, I'm down. Vad blev du ledsen över? Att jag typ har visat till andra. Okej. Okay. Okej, big go, big. Good work. From behind, from behind. Bomb has been planted. Får jag MVP igen nu eller? Ja, där. Nej. Bong, nu tar du det här, Bong. Nu följer jag dig. Jag håller ett, håller ett, håller ett, håller. Åh, jävlar. Snyggt, Bong. 7-0! Jag springer från väg till bomben. Ja. Kuta. Ja, då, jag vann ju. Kniven, kniven! Come on, let's go! Flashback. Yeah, plant it, boys. Come on. Work, work, work. Bomb has been planted. Awesome. Twerk, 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 twerk. Oh, I thought we won already. Yeah, can someone check our asses? Load them. Yeah, just make sure we have some guys checking out the other way. I'll move back and check it out. It's gonna blow. Yeah, got it. Good job, team. Let's go, let's go.
Vadå? Jaha, vad menar du? Ja, dina stats. 4B, 4B. Bra, bra jobbat, killeman. Careful, careful. Men jag känner så aggressiv. Är du mer försiktig eller? Jag är sjukt aggressiv. Ja, men jag har rätt skitfyllt. No. A is totally clear, guys. Put it in A. Det är två, alltså.